Uppgift nummer 9. Ni ser också figuren där. Funktionen f är den graf som figuren visar. Maximipunkten har koordinaterna 0,5. Så det är 0,5 och 3. Minimipunkten har koordinaterna 2,5 och 0,5. Så, vilket tecken som ni ser där, större än, mindre än eller lika med, ska stå i rutan. Så ska vi titta på A. F av 0,5. F av 2,5. Här är f av 0,5, det är 3, och här är f av 2,5, det ska vara större än. B, f prim 0,5, f prim 2,5. Det vill säga, f prim 0,5, de är lika, alltså de har båda 0. Så, därför att det är extrempunkten. Punkter. C. F bis 0,5. Ja. Jag gör det sen. F bis 2,5. Så den här från positiv till negativ, den här. Det här är mindre än 0. Och den här är från positiv till negativ. Det här är större än 0. Så det ska vara den här mindre än. Det här är negativ. Det här är positiv. Så vi har mindre än.